Ja, då var det dags för ett nytt äventyr. Den här gången ska jag ta mig an en genuin avlägsen vildmark på andra sidan jordklotet. Här finns fortfarande stora outforskade områden som det är svårt att hitta information om. Här hittar man helt unik flora och fauna med djur och växter som inte finns någon annanstans på planeten. Om det är något område som förtjänar att kallas äkta vildmark så är det västra Tasmanien. Här nere är outforskad vildmark. Inte någon människa satt sin fot där verkligen. Många människor i världen som får se de här sjöarna.